vet att de där dagarna du föddes, hur ful du var när du kom hit. Ja, många gånger. Tänk, en sån ful kunde bli så fin. Kommer du ihåg vad jag sa om kampen? Om stora jihad, om hur den utkämpas. Inuti. Just det. Börja med den. Annars kommer du gå sönder. Men pappa. Saknar inte du mamma? Hela tiden. Varje minut. Varför slänger du allting då? Varför vill du inte ha kvar något från henne? Det har jag, Halim. Jag har dig. Kan du ge mig den? Ballongen? Mammas luft.